Ja, tjena. Ja, det är jag, Artigamer här. Ja, jag hade tänkt att köra Minecraft Let's Play. Ja, vad ska ni hitta? Let's Play Minecraft. Kör vi. Som standard då, som de flesta youtuberna brukar göra. Jag ska sätta på tid här. Sådär. Den på. Oh, en djungelbio. Ja, ja. Ta bort det här så vi får ett utsikt. Bryr jag inte om där. Okej. Mhm. Det första vi ska göra är att gå ner till näxan här och hugga ut den. Sen lägga ut den. Tacka. Funkar inte. Alltså, Ta ut den. Då tar vi den också. Jo, den här. Sen tidigt det ena också. Det blir nog bra. Ja, det blir det nu. Så den ju sig här. Så där kan man inte göra. Så det. Sätter den det. Så kör vi en pinna. Så gör vi en X. Oj, så. Svärd. Ett svärd. Och sen gör vi en sån först. Också. Så, medan vi ändå håller på. Där. Du ser. Och jag timbermod. Om ni undrar varför det vart sådär. Så. Och det funkar inte med när man har med handen. Liksom så. Nu tar den här då. Den här långa. Långa jäveln. Oj, jag kommer där ner. Fan, fan. Jävla hål. Fy fan. Nej. Ja, bam! Give me wood. Give me mitt wood som jag ger ner helt själv utan någon mod. Kolla upp här. Sådär. Oj, jag blev wood. Ja, vart ska vi börja bygga? Ja, tack. Oh, kakao. Såg ett par grisar här nere. Där. Ge mig mat. Ge mig mat. Där är en till gris. Där är en till. Försöker gömma sig. Haja! Oh, nej! Nej, fan vad grym jag. Okej, ska vi försöka hitta ut från den här biomen här. Det är lite jobbigt att bygga hus här. Ja, bra att det fanns grisar här. Oh shit, vad grisar. Vänta, vi tar någon sån här också. Jag kanske kör med. Vänta, jag kör. Nej, jag orkar inte. Orkar inte öa en. Kom hit då, gris. Ja. Det förresten. Ja.
Åh, så ska man göra fel. Så. Ge mig ditt kött. Jag tror att de andra... Nej, nej. Är det en i alla fall? Vad fan har du så... Springer inte så jävla mycket. Fan, det är ditt kött. Ja, det är kött. Ja, ja. Oh, sugar canes. Fan. Jävlar vad grisar. Ner hit. Okej. Där skjuter vi på något vis. Kom hit då. Fan, sluta springa så jävla mycket. Med EXP. Fan, vad är det jävla tur med den här? Ja, det är bara 20 kronor så allt. Fan bra. Vad ska vi bygga här? Det ser faktiskt bra ut. Oh, ett träsk. Träsk här bortåt. Nej, men jag tycker vi börjar bygga här först. Faktiskt. Här på. Vi tar dem där först. Så. Kör den. Vi sätter så. Det är ganska snällt. Jo. Jaha. Ja, det var ett snällt. Men jag måste tyvärr snart avsluta. Det kanske är lite till. Ja, det är hunden som skäller lite. Kanske inte hör.